12,24, beräkna temperaturändringen. Det vill säga sluttemperatur minus starttemperatur. Okej, sluttemperatur först. Och vi har, nej, den vill inte igen. Okej, jo, då är det. Sluttemperatur, 23. Jag behöver inte skriva positiv om det är positiv. Ja, vi gör det ändå. Positiv, subtraherar med 17. Positiv då. Grader Celsius, så har vi 5, 17, 6 då. Det blir 6 grader Celsius. B, här, negativ 3 grader Celsius, subtraherar med positiv 9 grader Celsius, så har vi negativ 3, subtraherar med 9, så har vi negativ 12 grader Celsius. C, negativ 11 grader Celsius, subtraherar med positiv 4 grader Celsius, så har vi negativ 11, subtraherar med grader Celsius kanske skulle skriva, subtraherar med 4 grader Celsius, så har vi negativ 15 grader Celsius, 15 där. Och det sista, D, negativ 4 grader Celsius, subtraherar med negativ 13 grader Celsius, så har vi negativ 4 grader Celsius, adderar med 13 grader Celsius. Det här är 9 grader Celsius. Ja, 9. Nu ser jag att jag har gjort fel här. Vi ser. Det ska vara sluttemperatur först. Sluttemperatur är 4. Ah, okej. Okay. Ska få bort den här. Så. Sen går jag tillbaka. Sluttemperatur i C är positiv 4 grader Celsius och starttemperatur är negativ 11 grader Celsius. Så har vi 4 grader Celsius och därmed 11 grader Celsius. Så har jag 15 grader Celsius. Nu kanske hoppas jag att det är bättre.